Hallå boys och välkomna till mer proffsklubbar med Fillan 2G aka FNC The Man. Hallå! Hallå Filip. Ska vi säga att Manny är här också? Ja. Manny, säg hallå. Hej då. Hej. Hej menar jag. Jag har 82, 80, 81, 78 ju. Oh! Räddan den. Oj jävlar, vad fan är det? Så man kan passa dig där. Kan passa dig tillbaks till Filf. Längst ut. Fast det är svårt. Oj, vad snyggt. Och straff! Det är straff, det är straff, det är straff. Underbart. Passningsspel. Jag säger på Gud. Det var snyggt passningsspel faktiskt. Jag är lite musett för den också. Ska jag ta den eller du? Låt mig ta den. Egentligen, det var jag som orsakade den. Jag borde ta den. Vi kör den som orsakar då. Okay. Den som orsakar får ta straffen, så det är din straff. De har målet. Ja, säkert. Ska vi se om jag kan sätta den här. Sätta den enkelt. Nej, jag tror fan inte det. Jag tror han kommer redan. Oh my god. Vad snyggt, iskall straff. Det var snyggt, riktigt snyggt faktiskt. Ja, och fuck ska klacka, klacka, klacka. Jag är förvirrad. Det är snyggt. Ja. Oh. Oh, nej. Oh. Så får han den, vilken jävla röta. Nej, shit i mål. Nej. Fan, det där var dåligt. Det är jävla svenska. Gud, det där, fan. Nej, det var dåligt faktiskt. Dåligt försvarsspel. Ska vi se. Lägg den. Oh my god. Oh my god. Vad snyggt det där var. Fy fan. Hur? Barre. Hur kan han få tag i den där? Alltså vi behöver försvarare, Filip. Det går inte att spela. Alltså kolla här, vad fan gör backen? Oh my god. Hej då. Nej, är du seriös? Shit, vad han lekte honom där. Oh. Kom igen. Är du fucking seriös? Är du seriös? Jag svär, de här har tur. Kan jag bara näta den? Ja, men alltså andra ribbskottet, what the fuck? Seriöst? Nej, Filip, du... hjälp mig! Jag var ju där. Åh! Ja! Oh, snyggt, så jävla snyggt! Så jävla snyggt! Jävlar! Så blir mycket att lura bort. Åh, vad snyggt! Jävla snyggt! Men nej! Kom igen! Jag bryr mig inte, de har sån tur. Alltså, de har sån tur. Save of the day. Hur fan räddade han det? Mamma sa. Jävla snyggt. Gött i det. Såg du, jag fintar bort dem också. Fan många assist jag lägger. Det är ett sjukt eller en gäst. Fan ska jag snygga av så du ser. Faktiskt. Åh, passningen. Avslutet. Oh. Herregud. Alltså jag svär, vi spelar. Fan. Vi spelar så jävla bra, va? Kolla, jag sköt direkt när jag fick. Jävlar alltså. MLG är vi. Kolla det. Det här var super. Oh my god, oh my. Riff. Det där var fan. Rage quit. Det där var fan ripp på dig. Det var lura. Du lurar. Ja, det var allt för den här videon boys. Jag hoppas ni har gillat den. Glöm inte att lämna en tumme upp. Och kommentera nedanför era namn. Eller adda oss förresten. Adda oss om ni vill spela i No Mercy. Så ses vi i nästa video. Ha det gött.